Därmed inleder vi seriepodden nummer 126. Välkomna så mycket. Göran Sem heter jag, ständig värd. Vid min sida har jag min ständige gäst, Christer Larsson. Vi pushar lite grann för ett par seriebutiker här i Uppsala. Seriezonen på Drottninggatan och prisfyndet på Kungsgatan. Det är faktiskt en lite lustig Drottninggatan och Kungsgatan. Det finns symmetri där. Yes. Då så, eftersom vi har börjat med film de senaste gångerna ska vi faktiskt göra det nu också. För nu har jag också sett The Orville som Christer recenserade för ett tag sedan. Och egentligen så är det inte särskilt intressant det jag har att säga, för jag håller med dig. Den är, det är en väldigt rolig Star Trek-pastisch som samtidigt har fungerande intriger. Lite lättviktiga ibland, men det gör inte så mycket, för det är inlagt så mycket humor i den. En lite vuxen humor, inte en vulgärt vuxen humor som i McFarlanes animerade tv-serier, men han har kvar en liten edge i humorn som gör att det funkar riktigt bra i den här serien. Det kryddar intrigerna. Intrigerna är inte dåliga i sig. En del av dem är riktigt bra. Men de lider ju av det här Star Trek-syndromet av hur man presenterar dem. Att de blir, eller det gör de inte alltid. Ibland funkar de riktigt bra på egen hand. Ibland så känner man det här att okej, det här Star Trek, de här Star Trek-stiderna där motståndarna skjuter som stormtroopers och hjältarna hoppar fram och skjuter med facen. Träffar och varje skott. Ja, det är lite så där. Men det är intressanta figurer. Schyssta intriger. Som sagt, lite synd att Norm MacDonald ska få ett jobb av sin polare Todd. För han tillför ingenting till någonting han är med i. Men han är inte med särskilt mycket. Så jag har ju lånat den här av dig, men jag kommer att köpa den. För den är, det är riktigt trivsamt. Den är bra. Och det, alltså, som du säger, humorn är vuxen. Och det beror ju delvis på ibland att ämnena som han tar sig an är rätt krångliga. Ja. Och han närmar sig dem inte alltid från det uppenbara hållet heller. Utan han gör dem ibland lite krångligare. Och ibland funkar det. Ibland känns det som ja, det här är Star Trek. Det är som när Gene Roddenberry förstör ännu en av stackars Harlan Ellisons fina historier. En där de har en utomjording som från en ras som bara är hanindivider. Men det visar sig att när han får barn med sin partner att riktigt så enkelt är det inte. Den intrigen blir lite styltig. För det är ett vuxnare ämne än de riktigt klarar av att behandla. Ja, än vad formatet klarar. Ja. Men det är också den sortens ämnesval som gör det svårt. Mm. Alltså, man har ju svårt att säga vilket som är hönan eller ägget här. Ja. Riktigt. Och jag tycker det är roligt. Och det är det också som gör det till en Star Trek pastisch snarare än en parodi, va? Ja, alltså de tar ju sina historier på allvar. Ja. Det är inte så att de skämtar bort den här, fast det hade varit lättare att göra. Ja. För jag tycker inte de är riktigt mogna att behandla den historien. Nej. Det finns andra som funkar mycket bättre. Men de gör ett hedervärt försök och i slutändan så löser de upp det på ett hedervärt om en lite Star Trek-manier. Ja, då är det precis, exakt. Ja, nej, jag tycker den är rolig. Tydligen så visar Fox säsong 2 just nu. Ah! Jag missade att börja spela in den när de körde säsong 1. Men så jag får shoppa den istället. Det känns okej. Okay. Det är okej. Okay. Men jag shoppar när den kommer på rea, inte förr. Vi pratar om när jag recenserar den. Rekommenderar den? Ja, absolut. När jag recenserar den där så pratar vi om ett av avsnitten som handlar om sociala medier och rättssamhället och sådana saker. Mm. Det har inte du kommit till. Jag har inte kommit till det, jag har kommit drygt halvvägs. Vi behöver inte prata mer om det. Men jag vill prata om den här då, för den här har
ett liknande ämnesval om än ett helt annat sätt att närma sig det. Det här är en bok som heter Square Eyes av två serieskapare som heter Anna Mill och Luke Jones. Anna Mill har skrivit och tecknat och Luke Jones har bara skrivit. Så det är ett samarbete. Den här boken började som en novell för ganska många år sedan. 2010 tror jag. Mm. Och blev nominerad till olika priser och så här. Sen så har de då tydligen jobbat vidare med den. Så den här boken, tjocka Square Eyes, kom ut i år på Jonathan Cape i London. Mm. Eller inte i London, men i Storbritannien. Jo, i London också faktiskt. Står det här. Ja. Okej, så den kom ut både i Storbritannien och inte, London. Inte bara i Storbritannien, utan helt, i London. Det är helt fantastiskt. Det är chockerande, eller hur? Den här boken handlar också om sociala medier, nämligen. Huvudpersonen heter Finn. Och hon är en webbutvecklare som har skapat en app som gör så att tillvaron ser annorlunda ut än vad den är. Mm-hmm. Det är alltså en neurologisk app, okay, som man är ständigt uppkopplad mot. Och hon har fått ett anfall när hon använt den här och hamnat på anstalt för att vila upp sig, säger de. Men i själva verket så har ett företag tagit hennes app och utvecklat det i en sämre riktning, helt enkelt. Den här appen, som då visar sig inte vara så himla hälsosam, tar de dessutom och utvecklar på ett sätt som är mindre demokratiskt. Mm-hmm. Vad den gör, alltså, det är att visa tillvaron annorlunda än vad den är, helt enkelt. Och det är illustrerat i den här romanen, eller serieromanen, se om jag kan hitta något bra ställe där man ser det. På det viset att tillvaron är liksom lite svår och varsebli, och den flimrar lite, va. Man vet inte alltid vad man är, och ja, här har vi en bra bild på hur staden gestaltas. Det är osäkert vad som egentligen står på neonskyltarna, eller om det ens är några neonskyltar, eller hur höga husen är. Till det, i den här stan, så är det ständig ombyggnation. Så staden hela tiden rivs och byggs upp på nytt. Så att det finns ingen... Under alla de här illusionerna så finns det inte heller någon solid stadsbild, va? Så det är en väldigt komplicerad miljö hon befinner sig i. När hon kommer ut från anstalten så jobbar hon tillsammans med sin vän George för att återta kontrollen över sitt liv och den här appen också, såklart. Och det går bra. Handlingen behöver man inte fokusera på så jättemycket på här. För det är inte det intressanta. Den är... Mm-hmm. Utan det är liksom det innovativa sättet att presentera. Ja, och idéerna faktiskt bakom det. Den här tanken att appen kan bestämma åt dig. Du, eller genom appen så kan du ändra tillvaron. Appen ger dig för vissa förutsättningar. Och det är de här förutsättningarna då, som regleras av det onda företaget. Mm. För att bestämma hur tillvaron ser ut. Och det är en rätt häftig idé och tanke. Så den är intressant på det viset. Och sen så är den också visuellt, så är den ju lysande. Både när man ser då verkligheten ganska mycket som den är i svartvita teckningar med gråskala. Men också när man ser den här lite flytande, sårgripbara världen. Mm. Och det här har de genomfört konsekvent, så att textningen är aldrig lika heller, va? Utan textningen varierar extremt mycket. Jag ska visa ett omslag här där de är
ett stadium där de är på väg att lösa problemet, Tom och George. Mm. De är ute och går i staden och så hittar de den här luckan mellan byggnader. Va? Som ju också är i serietidningen, så är det ju en lucka mellan rutorna så att säga. Va? Mm. Och de går in där först, Finn och sen George. Och här får vi se när han kommer in i den här nya världen. Mm. Som är jättesnyggt gjort. Mm. Så inte bara att den är väldigt full av detaljer i bilderna, utan även att de förstår att utnyttja tomrum och pauser. Mm. Och sådana här sidor är också intressanta. Här tjuvlyssnar Finn på en diskussion i ett annat rum genom ett fönster. Mm. Och det är roligt, för det är så frustrerande svårt att läsa vad de säger. Ja. Som det antagligen är frustrerande svårt för henne att höra vad de säger genom den här. Hon hör det och vet att om hon anstränger sig så kan hon förstå det. Och det är precis det man måste göra när man läser det. Så att de använder mediet ganska fullt ut. Så lite tunn handling. Mm. Men inte dum. Smart grundidé. Och lysande berättat och tecknat av Anna Mill. Mm. Den här boken har också fått genomgående fina recensioner och sålt väldigt bra i Storbritannien. Har jag sett. Mm. Så om man kan få tag på den här, Square Eyes, så rekommenderas den av mig. Jag tror inte att den är tvärenkel att få tag på alltid i Sverige. Mm. Så det var det. Yes. Då tänker jag prata Kalle Anka, ja, igen. Det får du göra. Återigen från Fantagraphics Disney Masters-serie. Här är Luciano Botaro som började göra Disney-serier på 50-talet. Vilket sammanhänger med att italienarna började ge ut två nummer av Topolino varje månad istället för bara en. Mm. Och då räckte det inte att bara reprinta amerikanskt Disney-material, utan man måste göra eget. Och man anställde italienska tecknare. Och en av dem var Botaro. Samtidigt som Carpi, Romano Scarpa som man säkert känner igen. Och Guido Martina som inte är något känt namn för mig alls. Jag är dålig på de här italienska kalletecknarna överhuvudtaget. Ja. Men det finns några som jag känner igen stilen på i alla fall. Mm. Botaro känner jag igen stilen på. Inte i de första historierna här som är från 1960. Men en som utspelar sig i yttre rymden. Jupiter och Saturnus med olika märkliga rymdraser som bor där. Men det kommer en... Den tredje historien är en som faktiskt har gått på svenska som jag känner igen. Och det är häxan Hazel som försöker komma in och vara med i ett tv-program. Och i så fall så ska hon få någonting av farbror Joakim. Och den första är verkligen inte toppen. Det är... Farbror Joakim far ut i yttre rymden med uppfinnare Jocke. Mm. Han ska gömma sina pengar någonstans. Och det är ursprunget till det är att en ur Björnligan kommer in och spelar tiggare, men
farbror Joakim ser att det är en tiggare vid dörren, så han klär sig i sin allra mest slitna och lappade rock och spelar jättefattig. Så gråter de i kapp vem det är mest synd om. Och det är väl lite roligt. Speciellt med tanke på att medans björnbusen lutar sig mot det här kassaskåpet och gråter. Mm. Så öppnar han det med en konservöppnare. Och snor vad som finns där. Som inte är mycket, men i alla fall. Så tömmer han valvet. Och flyger iväg med alla pengarna i Jockes nybyggda rymdskepp. De är sig Kalle. Och kommer till, jag tror det är Jupiter. Och där så finns det en massa märkliga djur. Och jupiterianerna, de tycker det är jättesmaskigt med metall. Guld och silver är allra godast. Mm. Det är ju lite olyckligt. Mm. Det är dessutom lite extra olyckligt att Kalle inte kan tala om det för farbror Joakim. Är ju, han har ju en snygg linje. Hans Kalle och Joakim känns inte jätteoriginella. Men det är snyggt tecknade. Mm. Hans utomjordingar känns originellt tecknade men passar inte alls in i Disney-stilen. Mm. Det är mer Jack och Vitti över dem skulle jag säga. Ja. Och det stämmer det faktiskt. Ja. Ganska mycket. Säger. Ja. Mm. Speciellt den i bakgrunden på den här rutan kunde ha varit tecknad av Jack och Vitti rakt av skulle jag säga. Så de käkar upp farbror Joakims pengar och Kalle blir kidnappad av diktatorn som härskar på Saturnus för att bygga robotar som han ska skicka med sin rymdflotta och inta Jupiter, för det är hans ärkefiender. Mm. Och det är liksom inte en Disney-historia. Jag tänker i typ Barks och Rosa termer och det finns några till, men det är där som är Disney-kanon och det här är too out there och det är lite för inte blodigt men för krigiskt för att riktigt funka. Du sa, skrev han berättelserna själv också? Ibland gjorde han det, ibland hade han hjälp. Det här är hans egen. Okay. Han hade någon som han hade hjälp av Carlo Cendi som är en som han samarbetade med ganska mycket. Okay. Och det här funkar inte riktigt. Eller det funkar inte alls. Kalle uppfinner faktiskt robotar vilket ju är totalt bizarrt. Att göra våld på figuren, att låta honom ens... Kalle kan inte uppfinna allt. Nej, så enkelt är det. Inte ens en dåligt fungerande robot. Kalle kan inte ens följa instruktioner. Nej. Ja. Och sen nästa historia, då kokar farbror Joakim ihop en komplott om att låtsas att yttre rymden kommer och kidnappar honom. Han tar dit sin en fotograf från sitt magasin. Men Alexander Lucas har råkat höra det, så han tar också bilder av hur fejkat det är. Och sen blir Kalle kidnappad på riktigt av utomjordingar och Joakim med. Och när det accelereras så blir de alldeles förvridna av gravitationen. Jag ser det, det är ju lite roligt, men det är väldigt Jack och Vitti också, skulle jag säga. Absolut. Jag tror att han är lite intresserad av modern konst. Han har drivit med den i någon historia också. Okej, ja. Men... Alltså, när jag tittar, jag tycker inte att det är fult, men det är ju inte Kalle känsla i annat än att de figurerna är med. Ja, som sagt, figurerna tycker jag han kan göra rätt, men miljöerna och alla de här utomjordingarna, det funkar inte. Mm. Så...
Jag funderar faktiskt på att sluta köpa de här Fantagraphics Disney Masters historierna för det är inte tillräckligt bra i sig. Nej. Det är nog bättre att läsa de här samlingsvolymerna av gamla Barks. Ja, samlingsvolymerna av gamla Kalle Anka och Walt Disney-serien. Ja, precis. Mm. Hitta igen dem begagnat till ett rimligt pris så funkar det. Så de kommer tillbaka och blir stämda inför domstol för att ha fejkat, men de har med sig en leksak från Jupiter som gör att de får domaren på sin sida. Och slutligen så en historia som där det mer känns som att han har mognat som Disney-tecknare. Det ser inte riktigt lika ut som att han har plankat någons Kalle Anka eller Farbror Joakim-figur. Och bifigurerna funkar mycket bättre. Och det är då häxan Hazel som kommer och tjuvtittar på Farbror Joakims tv varje kväll. För hon har inte råd med en egen tv. Stackarn. Ja. Och hela historien handlar om hur hon försöker komma in och få vara med i tv-programmen. Hon kan inte fejktrolla det som de är ute efter. Mm. Hon kan bara göra riktig magi. Men just trollformen för det hon ska trolla fram. Det de vill. Mm. Det kan hon inte. Utan hon försöker med det här. Nej, vi vill ha det här. Så. Det är lite putslustigt men inte tillräckligt. Speciellt inte för så här dyra påkostade utgåvor. Ja, det är de... Du kan ta betalt, Fantagraphics. De här är ändå relativt billiga. Det är $30 för ganska stor och fin, fint färglagd. Ja. Men, de är alltid fina. Ja, men, de är ofta dyra. Ja, storiesna i sig är inte tillräckligt bra. Har man läst Barks och Don Rosa så är man bortskämd. Det är, en del av Vicars och de andra skandinaviska mainstays är klart bättre än det här, tycker jag. Kul att se, sa Jack och Vitti, för nu ser jag det överallt. Varför? Ja. Men i sista historien så är många av bifigurerna ser ut att okej, här har han lånat från Barks istället. Okej. Och själva häxan är ju en figur från en klassisk Barks tiosidig. Men vad hette hon på svenska? Madame Mim? Nej, det är Madame Mim är från filmen om Arthur. Jaha. Så det där är inte Madame Mim. Nej, Madame Mim har inte den där hatten, hon är större och hon har grått hår. Ja, just det. Precis. Men det är hon är ju med i deras Kung Arthur-film, Svärdet i stenen. Precis. Just det, nu kommer jag ihåg. Det stämmer, jag blandar ihop dem. Vi får prata om Coco Bill nästa gång. Jag vet inte, jag orkade inte läsa den ens när den kom. Och jag är äldre och tröttare nu. Jag var nog i rätt ålder, vad kan jag vara, 8-9 år när jag läste den. Det var ju perfekt ålder. Jag hade redan läst så mycket med och annat som gjorde eyeball kicks på ett bättre sätt, mer sofistikerat sätt. Du känner ju mig, sofistikerad is my middle name. Jag var för ung så jag kunde inte skilja en på, men jag ser det här. Jag tror jag har faktiskt Coco Bill kvar någonstans. Ja. Jag undrar om inte svenske tecknaren Sving, Rolf Gersvind, inspirerades rätt mycket av Coco Bill. Ja. Han körde inte samma stil men lite samma tematik i många av sina skämtbilder. Svårt att säga. Over to you. Over to rekommenderas me. Alltså inte riktigt, nej, om ni inte är liksom Disney-fanatiker och vill hålla koll på
alla de här olika italienska skaparna. För presentationerna i slutet av den här boken är, eller av de här böckerna är bra. Det är de. Men som sagt, historierna är inte riktigt som det hette på kultursidorna på 80-talet. De är inte... Ja, det var 80-talet. Vi skippar det. Det var så länge sedan, så ja, det spelar ingen roll. Jag retade mig på det då, men... Men nu har det gått över. Ja. Eller har du förträngt det? Ja, du. Det, grejen är att jag läste fel. Så jag blev... För jag läste det som ett ord som betyder ungefär medfödd. Ja. Men det betyder ju egentligen inkännande i... Aha. I rätt, med rätt känsla. Men ja, jag har glömt bort ordet, så skip it. Vi låter det vara. Ja. Men 80-talet kan vi stanna vid. Vi kan titta på den här boken som kom ut 1989, tror jag. Mm. Mannen som trotsade ödet av Deribe och Godard. Jean-Luc Godard, förstås. Nej, det är ju inte den Godard då. Utan det är Christian Godard. Okej, okay, hans kusin. Antagligen. Antagligen. Hans kusin eller släkting på något vis. Jag har läst en massa gamla albumserier, för jag fick ett gäng gamla album av en god vän. Mm. Och det här var ett av dem. Ja. Kongenial. Kongenial. Det var i var och varannan jäkla kultursida. Det var decenniets trendord helt enkelt. Ja, på kultursidan i alla fall. Men jag läste kongenital första gången, som betyder medfödd. Men vad fan! Det var ganska roligt. Ja. Men säg, först irriterar jag mig på det av fel skäl, ja, och sen av bättre skäl. Ja, ja. Mm. Upprepning i sig kan jag tycka är ett skäl att irritera sig på. Japp. Sådär. Modeord är inte okej. Okay. Nej, alltså, nej, vi kan prata lite om det faktiskt. Jag irriterar mig på det för att de blir schabloner i, eller klischéer i kritiska diskussioner. Som förs av folk som... lite grann gärna skulle vilja skryta om hur många ord de kan. Va? Mm. Det var envisas, den känslan jag fick precis. I varenda recension. Och så envisas de med att använda ungefär 250 ord. Bara för att de har många stavelser. Mm. Och det där kan irritera mig. Det är inget svårt att lära sig ord. Och dessutom behöver man inte lära sig ord om man läser. För då kan man slå upp dem och kolla vad de heter. Ja, man behöver inte. Man kan använda dem på samma sätt som någon annan har använt dem. Och egentligen inte förstå vad det är man använder dem för. Ja, nej, ja exakt. Det också. Precis, precis. Ja. Det tycker jag inte är... Det är inte något kongenitalt beteende hos människor. Nej. Utan det är det som man lär sig för att stila. Precis, och kom ihåg alla ni som lyssnar att språk är framförallt en färdighet, inte en kunskap. Så, kan vi prata om Deribe. Mannen som trotsade ödet. Mm-hmm. Det här är en bok som inte är skriven av Deribe. Han skrev ju de flesta av sina egna böcker. Lever han förresten? Tror inte det. Jag har inte slagit upp honom. Men Jackari... Hade han ju hjälp av någon, men var det med teckningarna? Jag vet faktiskt inte. Det var väl Jobb, var jag för mig. Ja, Jobb var med och skrev det sen. Eller gjorde det i alla fall. Jag vet inte vem som gjorde vad. Mm. Vi får lämna det där hem. Ja, jag har det inte... får vara som det. Jag har inte läst plattan så jag kan slå upp det parallellt. Det gör inget. Vi får leva utan det. Vi får göra som man gjorde på 80-talet. Ja. Killgissa lite istället. Det är kongenialt för män att gissa. Ja, precis. Mannen som trotsade ödet. Fyra korta... Eller kongenitalt. Kongenitalt. Mannen som trotsade ödet. Fyra korta berättelser. Sammanbundna av en tematik som Godard förklarar i ett förord som jag tycker var lite pretentiöst. Men historien är bra. Mm. Första historien. Ska vi se så att jag säger rätt. Ja. Första historien, det är just mannen som trotsade ödet. Och det handlar om, vi möter en man som är på väg genom öknen och han bestämmer sig för att hjälpa en vattenbuffel som har gått ner sig i kvicksand eller lera eller vad det är. Mm. Ett halvuttorkat vattenhål kanske. Precis. Och hans resesällskap säger att strunta i det här. Han
Buffen har funnit sig till rätta med att dö här. Vill bråka inte med honom utan vi bara går härifrån. Mm. Men han har bestämt sig för att han ska hjälpa den här buffen upp. Och han gör en stor apparat av det. Och han bråkar verkligen med honom. Mm. Och med andra. Mm. I det här företaget. Så när buffen kommer upp så är faktiskt buffen också död. Men berättelsen slutar inte där. Utan man får se vart mannen är på väg. Han är på väg till ett fängelse. Där han visar sig vara jurist. Och han ska hjälpa en man som dömts för ett brott som han är oskyldig till. Mm. Men jättemånga vittnen säger att det är han. Mm. Och sista orden är advokaten som säger jag ska hjälpa dig ur det här. Mm. Trots att det ser hopplöst ut. Mm. Och trots att den här mannen också har funnit sig i sin lott. Va? Mm. Precis som buffen. Så att det är två analoga situationer där som berättas. Ja. Ditt intryck av det här, är det ironi att han tror att han ska kunna hjälpa den här mannen när han misslyckades med buffen? Eller är det den här mannen, han gör vad han har förutsatt sig, så chanserna är ändå ganska goda? Nej, alltså det är både och, eller ingen del kan man säga. Jag tänker på det som att han gör vad han förutsatt sig, men det finns en brist på flexibilitet också i det och inkännande sådär. Mm. Att han på något vis så kan han inte riktigt tolerera att det finns saker som han inte kan lösa, va? Mm. Så att det både och ingen del, så tog jag den. Mm. Nästa berättelse är, jag ska bara tillägga, typiskt nog så var det en indian som sa till honom att buffen har funnit sig i sin lott. Exakt, och det är ju typiskt också. Ja, faktiskt. Typiskt indianska fatalismen. Som man kan också titta på dem. Måste ju, när det är drib så måste man visa bilder. Alltså, det är ju så himla fina bilder. Och det han gör bäst är såklart miljöer. Jag tycker han är väldigt bra på både stads- och vildmark. Mm. Vildmarksmiljöer. Väldigt bra. Nästa berättelse. Mannen som trodde på Kalifornien. Här har vi en omslagsbild där. Någon som ser ut ganska mycket som John Wayne. Precis vad jag satt och tänkte. Ja. Han har vid ett tillfälle för länge sedan hittat en väg till Kalifornien som seder mera stängts på grund av de vattenkällor som var ut med den har försvunnit. Mm. Och han såklart känner sig stolt över att hitta den där vägen. Så han vill öppna den igen. Mm. Och resonerar som så att det måste ju vara bara så att de här källorna, den underjordiska flod som har givit upphov till källorna måste bara ha bytt bana eller något liknande. Mm. Så att han borde kunna hitta det igen. Mm. Så han ger sig ut för att göra det och gör också det. Kan jag tillägga att när man skulle västerut, det är liksom ingen konst att gå i en viss riktning. Vad som är konsten, det är att hitta vatten så att man kan försörja både sig själv och drag- och riddjuren. För utan dem så kommer, man kan ta med sig vatten till sig själv, men man kan inte ta med sig vatten så det räcker till hästarna. Nej, precis. Och eller oxarna. Man var ju väldigt ensam i den där vildmarken också. Mm. Han lyckas i alla fall hitta vatten. Men det är osäkert om, ja, han själv vet om att han har gjort det, men det är också inte mer. Fint berättad faktiskt den här storyn med återblickar till när han var liten och sådär. Mm. Ja. Bra. Mannen som ville vila i skuggan. Ytterligare en man med ett särskilt mål. Han är soldat i kriget mot indianerna. Mm. Och har blivit dödligt skadad. Och ligger i solen ute i öknen och ser en liten skuggig plats långt bort. Och tänker att det skulle vara skönt att ligga där i skuggan istället. Mm. Men det visar sig att en indian också har överlevt och de möts på vägen till den där skuggan och har en
sista konflikt liggandes mot varandra. En envig. Ja. Som den vita soldaten vinner. Men då inser jag att den här konflikten, den har dragit ut på tiden så mycket så att solen har flyttat sig så den där fläcken är inte skuggig längre. Himla uppmuntrande, eller hur? Maupassant. Ja. Precis. Mannen som väntade är sista berättelsen här väl, va? Ja. Som handlar om två män som är ute och rider och vill vila. Så de besöker en farm där det bor en ensam man som är fullständigt paranoid. Och är säker på att indianerna väntar där ute för att anfalla honom. Mm. Och mitt i natten så går han ut för att se om hans son ska komma tillbaks. För hans son har tydligen gått ut för att hämta hjälp eller hämta någonting. Och mannen går ut för att se om han ska komma tillbaks. Och han hävdar att sonen gick ut igår. Men det visar sig såklart att det var många, många år sedan. Mm. Och han lever liksom kvar i det där. Så. Och det är den berättelse faktiskt som slutar lyckligt för att när de rider därifrån då kommer sonen. Mm. Har varit skadad och med minnesförlust långt borta i många år och till slut vaknat upp och är på väg hem. Och förstår man av berättelsen kommer precis att hinna hem och prata med sin far innan han dör. Mm. Så det var en ganska fin berättelse. Mm. Det som är bra i den här det är ju såklart Deribs teckningar som vanligt. För jag gillar det. Mm. Det bestämmer jag. Det bestämmer du. Att det är bra. Figurerna känns också bra. Så att även manus här av Godard. Det som man kan tröttna lite på. Det är inte dåligt. Utan det är att de här berättelserna kan kännas lite förutsägbara. Det är delvis för att de är så logiska. Men lite förutsägbara. Men det finns någon sån här kliché i det av de här västergubbarna. Och det är det också Godard skriver om i förordet. Så antyder jag lite pretentiöst. De klichéerna finns inte i Buddy Longway tycker jag. Eller i... Är det här mannen som aldrig ger upp klichén? Ja, exakt. Va? Liksom innan den moderna världen skämde bort oss så var de så här. Va? Mm. Och det är på något vis meningen att vi ska vara sådana här. Och jag vet inte riktigt. Det, ja. För den korta blick jag fick jag lite grann känslan av att han gör dem till de här som aldrig ger sig. Men han låter dem inte vinna. Nej. De förlorar varenda gång. Det tycker jag känns lite klischéartat. Ja. Just det här att ja. Du ska inte tro att det hjälper att du... Du inte ger det. Nej, precis. Nej, alltså, och det var väl det jag menar lite att de var förutsägbara för att de är lite för logiska. Va? För att om man vill göra en story om någon som aldrig ger sig, då måste man ju såklart sätta honom eller henne i en hopplös situation. Va? Mm. Annars får vi ju inte veta om de aldrig ger sig. Mm. Men man kan lägga till en twist om man vill. Ja. Eller ska man göra som Mark Millar och liksom bara köra rak linje? Ja, precis. Nej, för det känns liksom lite som i den här, att i en berättelse, den enda som aldrig ger sig, det är den som dör på sin post, liksom. Mm. Och det, ja, jag vet inte vad man ska säga om det. När jag tog den här Maupassant-parallellen, ja. Det är just det, för att det är någonting djupt ironiskt med han som gräver tills han dör, ja. Men han har nått vattenådern, ja, så att ja. När han ligger där och hans liv sipprar ut så sipprar vattnet fram och öppnar. Mm. Och ja, då har man fått till en ironi i historien och ironi funkar. Mm. Men det är som du säger, det är en så uppenbar ironi, ja. Så att det känns, har man läst ett antal sådana historier då börjar det liksom att hade det inte gått att vara lite mer kreativ? Ja. Jo. Precis, det är det jag känner också. Så den är jättebra. Den var helt okej, men inte lysande. Men det river bättre på egen hand tycker jag. Check.
The Rib är ju sällan ironisk i sina historier, tycker Nej, jag. Nej, det är han inte. Det håller jag med om. Han är anti-ironisk. Ja, det är verkligen. Nej, men det är så himla innerligt. Både rak historia och absolut ingen ironi i berättandet av hur god Buddy och försöker göra allting så bra rätt precis, som möjligt. Precis, exakt. Nej. Så jag föredrar dem faktiskt. Mm. Jag har läst del 2 i serien om Strong Female Protagonist. Om superhjältinnan som tyckte att det här funkar ju inte. Det funkar inte att slåss. Ekon av Savior 28. Savior 28. Mm. Så hon slutar, hon är en ung kvinna, så hon slutar få gå på college och försöka lära sig ett annat sätt att fixa till världen. Men här har vi, hon kommer ju liksom inte undan världens våld. I början av historien så stöter vi på ett gäng typ ligister. Eller åtminstone slynglar. Som alla blir mördade av, vi ser inte vad, som skär halsen av dem. Det visar sig att de har... ursäkta. Prosit, Göran. Prosit, ja. Tack, Göran. De har varit anklagade för att ha gruppvåldtagit en ung tjej. Så någon skipar rättvisa, eller rättvisa, för det är ju inte, vi ser ju inte vad som har hänt, utan någon anser att de är skyldiga i alla fall. Det är också så att är det alltså som hon heter? Jag måste dubbelkolla. Allison, precis, Allison Green. Kompis vill ha med henne på en fest. Och kan du liksom flyga in, det blir lite coolare. Ja, okej då. Men på den där festen så är det en kille tillsammans med en rejält berusad tjej som är helt borta. Och Allison säger att han verkar styra iväg henne mot utgången. Så hon konfronterar honom. Alltså, mår din kompis bra? Ja, vadå? Det är inga problem. Vad heter hon? Va? Kan du säga vad hon heter? Alltså, vi är på en dejt, okej? Okay? Ja, det ser inte ut som en dejt för mig. Så han blir defensiv och hon gillar inte. Och han börjar ta i och då greppar hon honom i... om halsen och lyfter upp honom och säger, känner ni den här killen och den här tjejen? Och alla är liksom chockerade. Men Allison, vad gör du? Där är, vi går den och den klassen. Och så. Ja, det är fortfarande inte okej att han tar med sig, försöker smita iväg med någon som är för berusad för att liksom kunna fatta egna beslut. Och det där blir inte populärt. Nej. Så det blir lite halvskandal, det kommer i tid. Han anklagar henne för att ha för övervåld. Mm. Hennes kompisar vill inte ha med henne att göra och de tycker att hon överreagerar. Mm. Det är liksom inte, det är inte safe med dig. Du är ju superkrafter, det kan jag inte göra. Och så får vi se ett antal mercs som har blivit lejda av en super... För det här är en värld där det finns ganska mycket människor med superkrafter. Och alla är inte särskilt praktiska. En del är bara fula. Mm. Men hon kan teleportera och använda telekinesi. Och hon markerar träff på dem. Det visar sig att de här hör till en frilansande firma efter att de som militärer har betett sig som svin i Irak. Mm. Och blivit anklagade för våldtäkter och dylikt. Och så efter att de har kört igenom övningen så säger, ja, vi ska göra det här lite rättvist. Här har ni en bunt vapen. Ta för er.
Om en halv minut sätter jag igång. Och de dör. Därför att hon är on a mission. På samma sätt som Allison är på a mission för att förbättra världen, så är hon det. Och på samma sätt som Allisons vän med läkekraften, som var med i första boken och som i slutet av den lägger in sig, eller som under den har lagt in sig på sjukhus för att få sina organ borttagna, för att de ska kunna doneras till människor som behöver det. Och hennes läkekraft gör att hon kan överleva och regenerera och bli sönderskuren igen och igen och igen och har fruktansvärda plågor. Men hon gör det för att göra världen bättre. Och, men det här har varit ett annat sätt. Allison bestämmer sig för att hon ska försöka prata med den här killen som har outat hennes agerande på sociala medier och försöka hitta någon slags resolution. Men då visar sig att någon har kommit och skurit sönder honom. Allison ser då. Det här tycker jag är lite snyggt med den här scenen. Att den försöker få superhjältar att agera någorlunda logiskt. Så hon kör in handen i väggen, tar ut gips, krossar det och så blåser hon in det i rummet för att se, är det någon osynlig person där? Men den som har gjort det här smiter undan. Och Allison får ta skit i sociala medier igen. Hon har diskussioner med olika, oftast kvinnliga vetenskapare och läkare om hur det funkar med de här superkrafterna, vad de har gjort med världen, vad man kan göra med dem, hur hennes egna krafter utvecklas och dylikt. Och många av de här konversationerna är intressanta, för de är inte dumma. Men de är också, det är rätt mycket att läsa, så man får vara förberedd. Det är mycket sidor, det är väl över 300 sidor tror jag, 320. Oh ja. Och ganska mycket text på en hel del av dem. Det som gör det intressant är att det är väl genomtänkt och intelligent. Utom just den här konversationen med, som hon har med en före detta superskurk som hon är lite småvarm på, som är lite halvreformerad. Och som försöker förbättra världen genom uppfinningar och dylikt. Hans superkraft är telepati, så vad han gör är att han kidnappar framstående vetenskapare, sövda. Så läser han deras hjärnor för att ta in den kunskap han behöver. Sen återställer han dem oskadda till sina hotellrum. Men de har en diskussion då. Allison börjar ett projekt för, eller känner att hon vill göra någonting åt mäns våld mot kvinnor. Och du vill göra världen bättre. Tror du verkligen att det du håller på med gör någon skillnad? Om vi skulle liksom, vad skulle du göra om du kunde åka tillbaka i tiden? För han håller på att jobba och försöker få fram en tidsmaskin. Döda Hitler. Jaha, okej. Okay. Så slaveri är okej. Hon ställs inför många moraliska dilemman. Inte bara av honom och andra som vill henne väl, utan också av en jävligt dryg filosofiprofessor i en klass som hon tar, som verkligen ställer till det för hennes, som hon tror, enkla och sunda principer. Men här är, ja, you just can't murder your way to a better world. You might start by destroying the concept of gender. You could also overthrow capitalism and other forces that drive people to treat human beings as objects and commodities. Och där liksom, men vad fan. Om han är så smart och kan läsa tankar, kunde han inte få till någonting bättre än uppstekt genusideologi modell tonår? Det där, parentetiskt här, så tycker jag att det där är stora svagheten med Watchmen. Ozymandias dialog. Eller monolog, när han pratar om hur världen är och hur han ser på den. Ja. För den är inte genial. Nej, den är inte det. Och det där är, det är svårt alltså, att få till. Jag tänkte på det, en liknande sak, när man ser honom sitta och titta på 40-19 tv-skärmar. Och då ser jag, det där verkar mera vara Alan Moore som tror att han har genomskådat världen. Ja, precis. Men att han inte riktigt har det, för han är
Han är fast i att vara sig själv. Han klarar inte, han är inte ett Ozymandias geni. Han är en genial berättare. Ja, precis. Men oftast så faller hon, inte hon utan Brennan Lee Mulligan som har skrivit det. Han faller oftast inte i de här fällorna. Nej. Därför att han för dialoger mellan Allison och de här. Och för inte fram en massa ideologiska, utan det är de som utmanar hennes principer och hon som försvarar dem. Och det kommer inte något att det här är det rätta svaret, men hon kommer någonstans lite framåt i sin egen utveckling. Så generellt sett så är det här väldigt bra. Det är intelligent. Det är intressant att se henne kämpa med att hitta någon hon kan älska. Upptäcka att den personen är en självisk skitstövel. Också upptäcka att han har superkraften att kunna förhöja andra superkrafter. Då skulle han kunna hjälpa henne med att hjälpa en vän som har det här och det här problemet. Ja, men det vill inte han. Han tycker inte att han är hyperlibertär. Varför skulle jag... Ja. Why do I stick my neck out? Ja, men det är ingen kostnad för dig. Ja, men det är skitsamma. Jag vill inte. Men det skulle ge så mycket. Ja, än sen då? Det blir inte. Och hur ska hon lösa det? Och hon löser det på ett visst sätt som får vissa konsekvenser. Men jag ska inte ta det för er. För jag tycker ni kan läsa det själva. Den kostar $25. Det är billigare än Fantagraphics. Det är mycket bok för pengarna. Det är mycket bok för pengarna. Det är mycket prat, förhållandevis intelligent prat för pengarna. Och det visar sig att han skriver inte bara den här, utan han jobbar med he teaches and performs at the Upright Citizens Brigade Theater. Han har skrivit för Netflix, College Humor and Above Average and an original pilot entitled Fallen for You. Så det här är alltså en dramatiker och skådespelare. Och när man läser att han är dramatiker, då faller det lite mer på plats. Just det här förkärleken för dialogen och att den oftast är väldigt intelligent och välfungerande dialog. Men det som jag tycker gör själva lyftet är inte just det, utan det är i kombination med att superhjältedelarna känns som att ja, men det här är hur någon skulle, mycket väl skulle kunna agera. Så figurerna känns trovärdiga inte bara som personer utan även som hjältar respektive skurkar. Så Strong Female Protagonist Book 1 var jättebra. Det är den här också, rekommenderas. Det är svårt att skriva genier. Du vet att Bill Watterson sa att han gillar att skriva Kalle just för att det betyder att han inte behövde kunna mer, veta mer än vad en lat sjuåring vet. Ska vi avsluta kort med ett album till? Det tycker jag, absolut. Då har vi Frank, världsreporten, Det dödliga hotet. Göran säger att han har recenserat den här i en tidigare... Nej, kanske inte den, möjligen. Nej. Men jag har Alex... Definitivt. Alex har vi pratat om. Det är samma skapare, Jacques Martin, som har skapat den här. Som skrev Alex. Det pratar vi om. Det var... Jo, jag har pratat om den här. Jag känner igen storyn. Ja, okej, ja. Men det hindrar inte att dina... Det hindrar inte att vi pratar om den här, precis. Den kom ut 1964 på franska. Lärde jag mig. Åtminstone i samlad version på det där viset. Och 1980 på svenska. Jag har bundit det från 1980. Jag läste inte det 1980 därför att jag var 11 år då och tyckte allt som inte hade superhjältar i sig var skittråkigt. Och den där det var ju i och för sig sant. Ja, precis. Visst är det sant. Still true, som man säger. Det är ju inte en jättespännande teckningsstil han har heller. Alltså, nej, vi kan börja med att prata om teckningar. Jag tycker den är väldigt vältecknad. Han är otroligt skicklig. Miljöer, människor sitter rätt i miljöerna och så. Men det är samtidigt stelt som dött. Liksom. Ja, precis. Ansiktsuttrycken är...
Ja, de markerar känslor, men man känner inte känslorna. Nej. För det är som du säger, stelt. Precis, och det är raka motsatsen till Steve Ditko till exempel, där det kunde se ut lite hur som helst, men alla rörde sig hela tiden. Mm. Här står det still. Alltså. Till och med de som rör sig står till. Ja, den här, precis. Skidåkarna. Ja. Ja. Man vet inte om man precis ska börja eller om man har börjat. Han står inte fel. Nej. Kroppspositionerna är okej. Ja, förmodligen precis. Så är de fotobaserade. Men jag tror extremt mycket är fotobaserat. Ja. Och det tror jag också är anledningen till att det blir så stelt. Därför att det är inte lätt att få foton att bli levande. Precis. Sen så är det ett annat problem med den här. Historien är kort bara. Att de jagar en brottsling som har ett farligt virus som man ska sprida i Venedig. Det var en kort, extremt kort sammanfattning. En venedisk sjukdom? Ja, en venedisk sjukdom. Ingen vill ha en venedisk sjukdom. En kongenital sjukdom. det står, men det är nästan sekundärt. En sak som slår mig när jag läser den, det är möjligen är det översättningen som är lite stolpig. Mm. Det vet jag inte. Men den är så himla pratig alltså. Ja. Ta en oändlig tid att läsa. Och jag är villig att skylla lite på översättningen. Men det är inte. Jag har ju översatt franska och ja. Jag tycker att franskan blir lätt lite pratig. Ja. Många av dem som är. Men den flyter. Ja. Men ska man översätta den, då får man akta sig för att bli för bokstavlig. Ja. Därför att då dödar man texten. Och jag misstänker att det är det som händer i många av de det här. Det kan mycket väl vara så. Både den här och Alex. Översättaren helt enkelt har haft lite för lite tid på sig. Och inte kunnat kliva bort från originalet tillräckligt. Eller för mycket respekt för originalet. Också. Så kan det också jag vara. Måste få med exakta betydelsen. Men så kan det också vara. Det är en svensktalande översättare. Men det kan ju vara så att översättaren inte helt enkelt är tillräckligt skicklig skribent kanske eller stilist. Men det näst viktigaste eller det näst viktigaste språket att kunna när man översätter från franska är franska. Det är franska, ja, precis. Precis. Så är det. Och som sagt, man får passa sig så att man inte importerar ordföljder eller specifika ordbetydelser, för det är kungsvägen till döda repliker. Ja, alltså, precis. Så i slutändan så är det som skiljer en mänsklig levande översättare från Google Translate. Mm. Att en bra mänsklig översättare kan se det finns, den sortens skillnad. Ja, det finns nyanser. Ja, precis. Och den perfekta nyansen för det här ordet på svenska är inte den perfekta nyansen för det här ordet i den här frasen på svenska. Nej. Mm. Så det är lite tråkigt och det sänkte läsupplevelsen faktiskt för mig en hel del. Det och att de har försvenskat namnet. Ja, Le Franck. Eller vad heter han? Grane. Ja. Och ge er Axel Borg, annars skjuter jag. Fast Axel Borg hette så tror jag. Faktiskt. Gjorde han det? Ja. Okej. Det tror jag var så bizarrt att han faktiskt hette så. Då tar jag tillbaka. Då var det exotiskt på franska, men kändes märkligt på svenska. Jag tror faktiskt att det är så. Det är jätteroligt. Jag orkar inte kolla det just nu, men jag har för mig det. För det var också en sån här grej jag satt och funderade på. Jo, för att den där boken heter, kolla originaltiteln. Le Mystère Borg. Ja, så åtminstone efternamnet. Och jag tror Axel också. Tyskt. Ja, alltså visst, som europeiskt namn så är det ju inte alls otänkbart. Läs mer om världsreporten Frank Granes skakande äventyr. Kan han heta Grane original? Det kan väl inte vara så. Kan jag ha levat med en livslögn? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Ja. Jag ska lägga till en sak till om det här. Mm. Det kommer komplikationer i den här jakten. Ja. Och jag ska avslöja sista sidan nu. Jajamän. Men problemet med de här komplikationerna är att de är liksom, det har med det här med rak linje som vi pratade om förut. De är bara liksom darningar på den här linjen. Som inte betyder någonting.
Här har han cornered Axelborg på ett tak. Och Borg, aktare, ett steg till så kastar jag den här. Och då går den sönder på gatan. Det blir världshistoriens största folkmord. Och du och ni skulle vara ansvarig för det. Det är också en grej. Man tar med över franskans vo och det funkar liksom inte. Stanna! Nu har jag själv varit. Och då slår en klocka. Så han tappar behållaren. Och den faller! Men den landar i en takränna. Så himla tur. Ja. Och det är liksom en komplikation som inte är en komplikation. Det är liksom bara pointless. Ja. Och det är väldigt mycket sånt i de här det albumen. Det är distractions, hela pointless distractions. Precis, både i dialog och i bilder och i handlingar. Alltså det, så är det. Så en rekommendation om man är intresserad av serien som historisk artefakt. Mm. Men inte om man vill ha en spännande actionberättelse. Mm. För det var den inte. Nej. Maltin kunde gott ha haft en lång och distingerad karriär som assistent till Hergé. Ja. Men hans egna serier... Alex tycker jag är lite bättre. Ja. Den har ju också det här exotiska världen. Precis vad precis vad jag tänkte. Det var min nästa replik. Det är ju lite mer exotiskt med romarriket. Så det är verkligen det. Ja. Mm. Ja, vi gick över timmen på sista av de här tre som vi spelade in i ett svep. Men, bra jobbat. Ja. I alla fall, nu har vi 3 veckor på oss att läsa annat. Och ska vi avslöja vad vi planerar? Ja, vi gör det. Ja. Vi gör det. The First Family, Fantastic Four, yes. Ska det pratas om saker och ting slår in som om de ska. Om inga katastrofer inträffar. Eller annat. Eller annat, ja. Ja, då så. Ha det bra i alla fall. Hej med er.